Skål mina vänner, det är fredagsfeeling. Den här fredagsfeelingen kommer vara lite annorlunda. För det handlar om vad en väldigt, väldigt klok man sa till mig en gång. Och det var efter en fest som jag hade varit på. Och ni vet fester när det handlar om födelsedagar, eller jul, eller nyår, eller några speciella fester, så har man oftast väldigt höga förväntningar. Och förväntningar är bra, för att det gör att festen kanske blir bättre än vad vi tänkt. Men nu inför jul så tror jag att vi många har förväntningar. Och de där förväntningarna levs inte alltid upp till. Ibland så blir det inte riktigt så som man hade tänkt sig. Ibland blir det sämre. Och man kan lämnas kvar i den här, efter den här kvällen med en slags ängslan. En ängslan om att det blev inte riktigt så bra. Det där bråket, den där blicken, den där känslan i magen som inte var så där fantastiskt som man tänkte att den skulle vara. Den känslan är så himla jobbig när man har så höga förväntningar. Och framförallt inför jul och nyår kanske det är så. Eller inför andra fester. Eller inför vanlig fredagskväll. Men då mina kära vänner så här tips från den här väldigt kloka vännen jag har. Han sa att jag försöker landa i det som har varit bra ikväll. Och jag tror att det är så himla viktigt. För att vi har så höga förväntningar, och de här förväntningarna är väldigt bra att ha, men att vi försöker landa i det som har varit bra på kvällen. Vi försöker landa i det som har fått oss att må bra, det som gör gott i hjärtat, det vi har landat i, det som vi har fått fira. För det finns alltid sådana tillfällen, framförallt på sådana här helger, och att det är det man får gå och lägga sig med. Den känslan av, shit vilka fina vänner jag har. Shit vilken fin familj jag har. Shit vilken rolig julklapp jag fick. Det där tolvslaget blev ändå ganska bra. Jag har i alla fall varit snygg ikväll. Jag gillar min klänning. Jag har god champagne i glaset. Det finns så mycket saker som är positiva. De här sakerna kanske inte är de viktigaste sakerna som jag rabblar upp nu. Men man kan ju liksom försöka landa i en god känsla. Och det tror jag är något viktigt, inte bara för fredagar och för fester och för högtider, utan även varje dag. Att man får landa i och känna att jag ska landa i det som har varit bra idag. De sakerna som gör mig ängslig, de sakerna som gör mig orolig, de kanske jag måste bearbeta, de kanske jag måste ta tag i. Men ikväll så ska jag somna med riktigt, riktigt bra feeling i kroppen. Skål på det. Ha det så bra och ta hand om mig.